Hej allesammans och välkomna tillbaka till årets första adventskalenderöppning som ännu ett år är en bodyshop-kalender. Och nu drar vi. Jag har tidigare år öppnat otroligt många adventskalendrar på min kanal och i år så ska vi slå det. Det här är den första vi öppnar och det är bodyshops största adventskalender. Så den här ska jag öppna och de har öppnat, verkligen öppnat och ändrat designen på de här i år. Det är som en liten låda med ett jättesätt lock och utdragbara lådor. Skitgulligt. I vanlig ordning, utöver att jag öppnar nästan 100 adventskalendrar varje år, så kommer jag tävla ut bland annat en sån här. Jag kommer ha massa andra tävlingar, bland annat med en av de andra bodyshopparna, med rituals, kanske några andra riktigt bra kalendrar. Så prenumerera jättegärna, stanna kvar på kanalen. Glöm inte bort att följa mig på Instagram. Där kommer jag börja berätta när de börjar säljas, vart de börjar säljas, när det är erbjudande på alla kalendrar etc. Så missa inte mig på Instagram. Men nu börjar vi. Överst här nu då, så är det liksom som en, ja, jag kan liksom fälla bak den. Det är som alltså en jättefin om man har den framställd. But I don't need that. We gonna open this. Så, låt oss öppna. Här är tvåan. Och trean. Men ettan is nowhere to be found. Så här är ettan. I den andra lådan här nere är lucka nummer ett på adventskalendrarna 2021. Jag är otroligt taggad. Jag har tidigare, för er som inte vet det, jobbat på bodyshop i ganska många år. Jag gör inte det längre. Jag återkommer sen. Det första i lucka ett är en klassiker i adventskalendrarna och det är British Rose Shower Gel. Lite tråkigt att de fortsätter köra på British Rose. Jag älskar duschtvålarna, de är helt vansinnigt bra. Men det är inte min favoritdoft med British Rose. Så den kommer inte jag använda, men en jättekul liten låda. Så den stoppar jag här, jag slänger med dem på marken som vanligt, ni känner mig vid det här laget. Nu ska vi se här om vi helt enkelt kan fortsätta. Lucka nummer två var jag här uppe på toppen. Lagligt nog har jag brutit av två fingrar för den här, så jag behöver inte använda en pincett idag. That's fine. Lucka nummer två har vi en, gud vad fjantigt, en baby kamomill. Det här är alltså det berömda och svinbra, enligt mig, marknadens bästa första stegsrengöring och definitivt bodyshops bästa produkt i en baby size. Jag hade önskat att vi hade fått den i full size för att min är nästan slut. Men jag har som sagt jobbat på bodyshop tidigare i massor utav år och kan därför allting om sortimentet. Men sedan jag slutade i maj så har jag inte haft koll på släppen överhuvudtaget. Du vet, när man har jobbat för ett företag så brukar man onekligen känna sig lite trött på det. Och det gör jag. Vi fortsätter öppna den här hörni. För jag har två till kalendrar att öppna. Så glöm inte att kika på dem också på kanalen. I lucka nummer tre så är det, oh, en av mina ultimata favoriter också, vad roligt. Det här är The Body Shops Vitamin E Hydrating Toner. Det är en ganska, vad ska man säga, en ganska tjock konsistens på vatten, ett ansiktsvatten som är superhärligt. Det är alkoholfritt, väldigt väldigt trevlig och snäll på huden utan att det bränner någonting, väldigt lugnande, otroligt återfuktande. Helt klart en utav bodyshops bästa produkter. Så det är ju kul, hittills två favoriter och en favorit fast i fel doft. It's fine. It is really fine. Nej men så jag kan ju onekligen otroligt mycket om Body Shops produkter så att jag hoppas att ni kanske hittar någon ny favorit. Lucka nummer fyra. Den är här, oh. This is boring. Hittills så börjar inte den här kalendern jättebra. Body Shops ultimat kalender brukar vara en av de bästa på hela året. Och det är mycket för att det inte är så mycket utfyllnad. Det här, sånt här tycker jag är så kul. Det här är en konjaksvamp. Det är något nytt i deras sortiment eller bara för kalendern. Det är ingenting som har funnits tidigare. Det är alltså en hård konjaksvamp som blir mjuk med vatten som du kan ta av sminket med. I don't really like that. But it's fine. Någon annan kanske gör det. Hoppet är inte borta för kalendern. Om ni handlar några kalendrar, den här finns på inspelande stund inte att köpa än. För jag lyckades snuva åt mig en utav en, doesn't matter. Jag köpte mina på fulvägen. Men jag, de finns inte att köpa än. När de finns så kommer jag länka dem både här nere så att ni använder en reklamlänk om ni handlar den, eller på min Instagram. Kom ihåg att jag köper typ alla kalendrar själva. Oh, en till favorit. Så om ni vill stötta mig och kanalen så använd jättegärna reklamlänkarna när ni handlar. Det här är The Body Shops Vitamin E Gentle Facial Wash. Också då i samma serie som ansiktsvattnet. Jättetrevlig, väldigt basic, alltså snäll, löddrar väldigt lite, tar bort minimalt med smink, men det tar bort typ så här basic smink.
väldigt trevlig produkt, ofta väldigt populär bland yngre generationen eller någon som inte använder så mycket smink. Väldigt trevlig produkt, full size också. Hittills så har vi ändå 3 full size. Det är bra. Nu ska vi se här. Nu måste jag öppna den till lucka, I think. 8 ser jag där, 6 ser ut att vara här. Ska vi se här, nej. Nej, nu var det här med pinsetten, jag bara, jag behöver inte den i år. I'm gonna need that. For sure. Nummer 6. Det här var jätteosmidigt framför en kamera. Inte för att öppna adventskalendrar brukar vara speciellt smidigt eller så. Men, ändå. Lucka nummer 6, vad har vi där i? Vad tråkiga de är i år. Det här börjar inget bra hörni, jag måste säga att jag är hittills lite besviken. Både köpskalendrar brukar så här sluka mig efter typ 3 luckor. Jag bara, I'm done, it's all fine. Den är dyrare i år och verkar onekligen inte lika bra. Det här är The Shea, The Body Shops Shea Shower Cream som faktiskt är min favorit. Men i en liten. Det är inte jättekul tycker jag, men alltså det finns ju ett syfte för det såklart, men inte jättekul. Vi får se vad som gömmer sig bakom nästa lucka, och det är nummer 7. Sluta! Gud vad den irriterar mig. I lucka nummer 7 så har vi ett lip butter, otroligt populära på Body Shop. Och jag tycker om dem jättemycket så jag förstår varför de är populära. I doften coconut. Och jag har säkert så här 20 sådana här olika lip butters öppnade i handväskor och i på skåp och i lådor och i gamla necessär och sånt. De här är skittrevliga. Och är ganska billiga för ett riktigt bra och stort läppbalsam. Coconut är inte en favorit dock för mig. But I like it, it's fine. Ska vi se om vi har något där. En enkelota. Gör det. Det har vi. Vi ska se om vi kan få ut den här. Lucka nummer 8. Den ser också lätt ut. Nej! Nu du! Många år i rad så har Body Shop vunnit bästa adventskalender. Nu är vi på 3 minisar och 2 tillbehör. It's fine. Det här är som en skrubbgrej till duschen. Jag kan säga det att om det är så här mycket redan, då har jag svårt att tro att den kan liksom komma ikapp. Det betyder inte att den inte kommer vara värt det, eller att det inte är en bra kalender. Men den kommer inte vara lika bra som tidigare år. It's just not. Lucka nummer 9. Den här känns tung. I lucka nummer 9, så har jag deras bath blend. Det här är alltså ett duschskum, eller ett badskum, som är superåterfuktande, och de här luktar så gott. De är infused med massa bär och härligheter, så de luktar så jädrans gott. Finns i berry då, som är typ jordgubb och fruktigt, sen finns banan, päron och... Ja, en till, som jag inte minns. Eller är det 3? Det kanske bara är 3. Det är ändå snart ett halvår sedan jag slutade jobba. Nej, det är det inte. 4 månader sedan. Minnet sviker en tidigt. Vad var det där för nummer då? Åh nej. Nu ska man reda bli det men. Jag tror att det var lucka 10. Och här är en enorm lucka 11. Som inte väger något också. Det är också tillbehör då antar jag. En sheetmask. I lucka 11 så har vi en sheetmask. Det är vitamin C. Här finns det också 4 eller 5 stycken olika. Vitamin C är riktigt härlig. Så det var väl en bra mask, men som sagt, det är lite snålt hittills måste jag säga. Vi får se vad som är i de sista luckorna. Det som är bra är dock att det är 25 luckor i Body Shops kalender. Jag fuskade nu. Jag öppnade 11 innan 10. Jag visste det, jag fuskar alltid. Fan. 10 är det nu, I'm so sorry. Och där har vi återigen en liten mini, men det är min favoritmask från Body Shops sortiment. Det här är The Body Shop Chinese Ginseng och Rice Mask. Supertrevlig, fungerar på samma sätt som en lermask. Alltså att man sätter på den, den torkar, man tvättar av den. Men den ger typ mer exfoliering och lyster utan att torka ut huden. Som typ Himalayan Charcoal och så kan göra. Inte för att den är otroligt populär, därför tog den som exempel. Kul, men en travel size. It's not gonna be a favorite of mine. Det där var ju 10 och 11, då ska vi ha 12. 12 är här nere. Och 14 är bredvid, det kan vara bra att veta så att jag inte får spasmer om en stund. I 12 så har vi fått fullstorlekar, vitamin C, glow boosting moisturizer. Tvek att vi har fått den här kalendern tidigare.
Det här är en, jag öppnar ingenting för att jag kommer typ inte behålla någonting utav alla kalendrar. Det vet ni om ni har hängt med gäster, när man öppnar 100 kalendrar så kan man liksom inte, kan inte spara så mycket. Men det här är alltså en gelbaserad, väldigt lystergivande moisturizer som är skittrevlig under makeup. Jättekul att få den i kalendern, för den förtjänar definitivt mer uppmärksamhet än vad den har fått tidigare år. 13 har vi på. Jag kommer garanterat hoppat över någon. Nej. Det här tycker inte jag är så roligt faktiskt i kalendern heller. Det här är en fullstorlek body mist i mango. Och de här är omgjorda under 2020 och 2021. Så att alla är omformulerade. Så om ni har några av body mistarna tidigare, så har de bytt dofterna på dem nu. Jag har inte mangon tror jag. Den doftar ingenting när den inte sprutat med. Så den kanske jag behåller. Antagligen inte, för att jag får inte spara något i år. Typ. Men, roligt med en mist. Men alltså det här med dofter är så himla svårt. Det är ju hudvård och sånt också givetvis. Tur att mangon är en av de bästsäljarna. Och enligt mig en favorit. Det var 13, då är det dags för 14. Jag älskar faktiskt formatet. Den här är mycket, mycket smidigare. Och man kan också spara den här på ett annat sätt än vad de tidigare husen har varit. Trots att de har varit så himla, himla fina. I nummer 14, ja! Den här ska jag absolut ha kvar. Det här är Shea-shampoot. Då hoppas att vi får Shea-balsamet också. Det här är genom tiderna. Alltså jag har testat så mycket shampoo och balsam och sånt. Shea-shampoo, balsam och hårmask är några av det bästa för mitt hår. Jag älskar den här serien. Och nu har de då byggt flaskor som ni ser. Om ni, alltså innan har de sett ut så här fast i lite annan storlek. Och nu så ser de då ut så här. De är 100% recycled bottle. Och superkul, luktar så gott. Och Bodyshop är ju mer eller mindre helt veganska nu för tiden. Det kan ju vara väldigt kul att veta. Och den här ska jag definitivt spara, för att jag vet inte om de har gjort om formulan eller om det är gamla goa vanliga. Älskar i alla fall Shea shampoo och balsam och inpackning. Man kan hoppas att vi får något mer. Åh, vad var det för nummer? Åh nej! 15. Det måste vara 15 nu. Ett till lip butter, och vi har fått den i min personal favorite, pink grapefruit. Mycket små i år. I don't know what happened. Kanske har de slut på full size. 17, nej, det där kan inte vara dags än. I think it's 16. We have time for that. Och där har vi väl Shea Conditioner. Så matchande shampoo och balsam i Shea-serien. Superkul, jag hade hoppats på att den nya Moringan skulle vara med dock. Moringa är ju en ny serie tillsammans med Tea Tree som Body Shop har släppt för håret precis efter att jag slutade. Och de har inte jag testat, men skulle jättegärna vilja. Men jag kommer inte köpa dem, alltså jag har för mycket grejer hemma. I alla fall inte just nu. Det var då 16, då är det dags för 17. I 17 så är det återigen en mini. Alltså så här mycket minusar är det inte i den stora. Vad är det här? I'm a little bit disappointed. Det här är The British Rose Exfoliating Gel Body Scrub. Och den kommer jag absolut inte behålla, för att rosen är inte en favorit hos mig. It is nice, but it's not that nice. Jag flyttar upp de här två så vi slipper att öppna mittenlådan som är. Men, alltså med det sagt, jag fattar grejen med att de också ska tjäna pengar, men kalendrarna brukar gå så bra för Body Shop. Jag förstår inte varför man, alltså jag tror att de kommer tappa på att de inte är lika stora och bra som tidigare år. Men exfolieringarna är super nice från Body Shop. Jag gillar bara inte rosdoften super mycket. 17, 18, 19. Med det sagt, it's still nice. I 19, 18 så är det en handkräm. Återigen en mini, och det är mango. Älskar doften som sagt, som jag pratade om innan med body misten. Så den är helt klart nice. Men jag tror att ni märker det. Jag är en extremt jag är så glad och sprudande igen. Det här gör mig inte så pepp. Tycker hittills inte att det är en så rolig kalender. Förutom då kanske möjligtvis vitamin C-krämen och Shea. Men det, då kan jag lika bra gå och köpa de produkterna. Handkräm i alla fall. Body Shops är skitbra. Superbra verkligen. Vi får se. Det kanske återhämtar sig här nu. Vi har ändå ganska många kvar. Här är något tungt. Oh ja! Vi har en Body Yogurt Mango. Och de här är så bra. Det är återigen det här gelbaserade. Så de är otroligt lätta och sjunker in direkt. Mer eller mindre. På 15 sekunder så är du torr. Du kan ta på dig kläder och gå ut genom dun. Vilket är den stora försäljning på de här. Sen luktar de så gott. Skitbra, älskar. De är lite kylande också på sommaren. Vilket jag verkligen tycker om. Så
Om du inte har testat en body yoga borde du absolut göra det. Älskar också mangon. 20 är vi på och det är som sagt 25 luckor i den här. Där har vi en liten handkräm till. Och det här är Petal Soft Hand Cream i British Rose. Och jag har redan talat om brittiska rosen tillräckligt. Jag tycker att det är så tråkigt. Både köpa så många roliga, härliga dofter. Varför ska de envisas med detta jävla ros år in och år ut? Jag fattar. Jag tycker inte rosen luktar illa. Men det är liksom så här, har vi inte gjort klart med rosen? Varje år så är det ros. Ros, ros, ros. Det är för att britterna älskar ros, tror jag. 21. Är det en liten igen? En liten mask. Och det här är då Himalayan Charcoalen som jag pratade om tidigare. Djuprengörande, oljekontrollerande, superhärlig lermask. För hård för min hud. Just saying. 22. Ja! I'm happy with this. Det här är alltså Shea då, som är min favoritserie. Det här är deras moisturizer för kroppen. Superkul och de har så fina. Deras nya förpackningar tycker jag är helt fantastiskt fina. Och de är ju allihopa, du vet, recycled. Och det är bara så, det är så nice. Jag älskar den nya approachen Body Shop kör på mer och mer hela tiden. Så det känns jättekul, jag älskar Shein. Det här är en superbäst säljare. Så vi ställde så många såna. Jag vet inte om det var för att jag älskade den så mycket, att jag sålde den mycket, eller om den säljer mycket generellt. Men den är sjukt bra. So I really like that. 23. Mm. En enda liten pluttiplutt sheetmask. Det är i alla fall den dyra sheetmasken som kostar 70 spänn. Det är deras Youth Concentrate sheetmask. Och de vanliga, eller de andra sheetmaskarna, kostar 55. Om de inte har ändrat någonting då sen jag slutade. Det kan inte jag svära på. Super trevlig. Den här irriterar min hud dock lite grann. Så jag kan inte använda den så ofta. Men den är trevlig. Kul med sheetmask. Sen har vi 24, vad har vi på julafton? Ja! Det här kommer jättemånga att bli glada över. Och det här är också en stor anledning till varför du ska köpa kalendern. Har du inte testat eller vill testa Youth Concentrate, så borde du göra det. För att den är kanonbra. Det är ett fuktserum. Ni har säkert sett flaskan någon gång, om någon gång har hängt eller velat handla på Body Shop. Den här är ganska dyr, så det blir ju onekligen. Alltså värdet på den här är givetvis mer än värt, tycker jag. Men det här blir verkligen kicken. Jag var orolig att de hade plockat bort liksom någonting stort i slutet. Och det har de inte. Jag tror att den här kostar 325. Vilket är ganska mycket. Och i sista så är det också någonting tungt. Åh ja! Det är... Oj nej! Jag slängde ut något. Det var något mer. Nej nej. Det var bara en sån här liten påse med doft. Det här är det nya body butteret i avocado. Det är deras nya doft för 2021. Det är deras senaste permanenta doft. Och den kommer i massa produkter och det här är då den stora, vad heter det? Den stora, vad heter det? Den stora släppet senaste liksom, vilket är nice. Jag måste säga, och jag tror inte det undgår någon, att det här är lite av en besvikelse. Produkter som avocado body butteret, serumet, shampoo och balsam som jag tror att extremt många människor kommer tycka om, rengöring, shea lotion och vitamin E, vattnet. Värt det. Det gör att kalendern är värt det. Men det är också otroligt mycket, om ni tittar, jag kommer länka den här under videon. Om ni tittar hur mycket småplock det är i år, så är det inte typiskt för Body Shops stora kalender. Jag undrar lite hur de små kalendrarna, som också finns uppe på kanalen, undrar hur de är då i ministorlek. Men överlag, alltså, du får jättemycket för pengarna. Kalendern är dyr, men värdet är högt. Och det är väldigt bra blandat till ansiktet. Så jag gillar att de har plockat ut sminket. Så att det känns mer som en unisex-kalender än någonting annat. Sen tycker jag att det är ganska mycket av de traditionellt feminina dofterna. Typ ros och jordgubb och mango och så. Man hade kunnat switcha upp lite grann. Men det är personlig preferens. Vi har ju ändå fått mycket shea som är väldigt unisex. Avokado också. Roligt tycker jag. Mycket blandat, inte för mycket plotter av samma grejer. Så det gör mig glad. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Som sagt, glöm inte bort att tävla om din alldeles egna kalender här nedanför i videon, i kommentarsfältet. Glöm inte bort att prenumerera för att inte missa mina andra 99-ish kalendrar i år. Och tryck tummen upp om du gillar de här videorna, för att jag älskar att göra dem. Tack för att du är här. Ha det så bra. Hej då.